Hejsan allihopa, jag tänkte spela in så här mina body splashar, eller ja, body mist och mina parfymer, för det har varit lite frågat. Och alltså jag har inte tagit med alla parfymer, för jag har några för att rusta så här typ. Men jag har tagit med så här allt jag använder, för jag vill hellre visa det, jag tycker det blir roligare. Och jag har duschat och jag har orkat inte vänta till håret jag torkar, så nu får det vara så här. Och jag har inte så himla mycket smink heller, men skitsamma. Vi kan välja med parfymerna, då är det min favorit, då är det Ralph Laurens nummer 2 från The Big Pony Collection, och alltså, den luktar så himla gott. Det här är 50 ml och alltså jag tycker den så luktar så himla vårigt och somrigt och perfekt. Sen en från Taylor Swift och The Wonderstruck, och det här är 30 ml och den luktar supergott, och den luktar lite så här starkare, lite fruktigt ändå i sig. Men jag använder den jätteofta, fast jag brukar kunna använda den fast jag använder min andra Ralph Lauren lite mer. Okej, det var två parfymer. Sen är mina body splashar. Först den här från Generico. Det är Mango Passion och den luktar helt okej. Den luktar så här lite fruktigt och lämplig att ha väskan, för att ta inte så himla stor plats. Sen så har jag bara från Victoria's Secret, och först den här, det är Amber Romance och det är Amber and Cream Anglaise, och just det, i den här så är det 125 ml. Och det här är 250, det är alla body mist från Victoria's Secret, fast det står body splash här i rubriken, men skitsamma. Den här luktar lite påminn, eller den här luktar lite påminn om den här, fast den är lite mer starkare och lite mer håller bättre och allt sånt där, så ja. Sen har vi Love Spell och det är Cherry Blossom Peach, och den här luktar väldigt fruktigt. Det är så här fruktig body splash eller body mist. Och det är 250 ml och ja. Sen så har vi Pure Seduction, tror jag man uttalat. Och det är Red Plum and Freesia. Och nu sprutas det överallt. Den luktar jättefräscht. Alltså den luktar så här vårigt och somrigt och ja, den luktar jättefräscht. Sen min sista absoluta favorit av alla så här body splash och typ parfymer, tror jag att det är Cher Love. Alltså oh my god, jag älskar den här. Den är bäst. Jag rekommenderar den till alla som vill ha världens underbaraste, somrigaste, vårigaste doft. Det är White Cotton and Pink Lily. Och alltså nej. Åh, det luktar så himla gott. Jag älskar den här. Alltså jag älskar. Det här är min favorit. Det här är så här första favoriten. Sen är det den. Sen är det den. Och sen är det den här då, av Bida Victoria's Secret. Ja, det har varit en väldigt kort video. Men bättre än ingenting. Och om ni undrar någon parfym eller så är det bara att kommentera. Och ni får ha det så bra. Så syns vi i nästa video. Hejdå, puss.